Hej allihopa, och jag säger allihopa för att vi är 600 pers nu. Det är ju skitkul, så jag känner ingen press alls. Så att det blir ju extra bra den här veckan också då, för att jag har inte fått grejer till det jag tänkte göra. Men det gör inte så mycket, för att den här havererade lyckligtvis för 2 dagar sedan. Så att jag har det att göra ändå. Så jag tänkte vi tar den här i dagens program och går igenom och ser lite vad det är som kan ha hänt. Den här har varit lite så här till och från när jag ägt den. Den här kom med huset. Jag har inte köpt den här själv, utan den stod i borden när vi fick huset. Så att jag har bara tagit bort klippaggregatet som var helt sönderrostat. Fått motorn att gå. Och sen har den bara gått och gjort ett oljebyte på den på 5 år. Den har hostat blått. Den hostade ganska mycket blått förra året. I alla fall när man körde den väldigt hårt. Då kunde det komma en puff då och då, speciellt i uppförsbackar. Så jag tänkte, men det är nog igensatt VBUS-ventilation eller något sånt där. Så jag ignorerade en liten rökpuff då och då, det gör ju ingenting. Men i år då, nu första klippningen, man är ute och kör och så börjar det ryka, vet du, efter ungefär en halvtimme. Och det ryker satan, och till slut så tvärdog den. Och nu står vi här. Jag fick ju släppa upp den hit, så att den ville ju inte gå själv. Den går ju runt, det gör den. Men den startar inte. Och jag tror att det är kompression. Jag tror helt enkelt att den är helt slut den här. För jag har kört den här väldigt, väldigt hårt. Jag har ju haft släpvagn på. Jag har haft alla möjliga olika tunga aggregat på. Sådana här jordbearbetningsmaskiner och sånt som ska hjälpa till att få fart på gräsmattan. De är ganska tunga att dra runt. Men jag har ju kört full gas ändå. På dålig service och kanske inte alltid bara fyrtaktsbensin, utan kanske har varit lite tvåtaktsbensin där ibland också. Så att det har inte varit optimala förhållanden för den. Och nu har den nog gett upp fullständigt. Men skitsamma, vi gör en liten felsökning. Vi börjar med ett kompressionsprov. Vi börjar med de här 2 skruvarna på denna sidan. Och sen är det 2 stycken på andra sidan då naturligtvis. Och sen ska det sitta 2 skruvar här nere. Men det gör det ju inte. Så att, det blir ju smidigt för oss. Så det är bara 4 skruvar, så tar vi bort den här. Och kontakterna här till lamporna då. De får man ju dra ut. Jag tror de sitter i någon jordning här också. Ja, de är gjorda här i topplocket eller vad man ska säga. Kåpan här sitter i en skruv. Så jag börjar med det. Så får ni titta på så länge. Sådär, det gick ju relativt smidigt i det tycker jag. Nu har vi motorn helt blottad här, så det blir lite lättare att jobba med den. Och tändstiftet hittar vi här på toppen av cylindern här naturligtvis. Och ser ju faktiskt ganska fräscht ut. Championstift med en 16 mm skalle på. Jag har gjort som i TV-shop, jag har förberett här. Försöker förbereda med en hand. Det är lite knöligt ibland. Men det går. Jag inser att jag måste ha 2 händer, för annars kan man knäcka porslinet. Jag får sätta dig på pedestalen här så länge. Det är bara att skruva ut tändstiftet här, inga konstigheter. Lossar det ju lätt och fint. Får se till så man inte knäcker den här upp och ner, höger och vänster, för det är lätt att och knäcka porslinet här. Då måste du köpa ett nytt tändstift. Det är ju lite tråkigt. Vad är det för något? Det är Champion RCI12YC. Och det ser ju... Det ser ju inte lovande ut detta. Men ni ser ju här. Det är ju inte bra, va? Det är väldigt oljigt. Och framförallt helt kolsvart. Och tändstiftet har ju slagit igen av olja här. Så det borde inte så jättebra kanske. Men vi kör ett kompressionsprov så får vi se. Nu har jag plockat fram en lilla låda här med kompressionstestan. Så vi har satt på rätt adapter här för tändstiftet. För tändstiftshålet. Ska vi ta och gänga i den här så ser vi vad vi får för något. Det är ju lite mörkt här. Man kör helt enkelt in hela den här i
tändstiftshålet och gänga in den där istället för tändstiftet då. Så är det ju en liten o-ring i slutet på den här som tätar mot sätet där tändstiftspackningen normalt sett tätar. Då ser man till att dra åt den hyfsat i alla fall. Så det inte läcker ut lite kompressioner. Så lägger vi helt enkelt den på motorn här. Så. Så där, då har vi fått dit kompressionsprovan. Ska vi ta och veva lite. Och då är det viktigt att du sätter full gas. Ingen chok. Det behövs inte gärna bensinkranen av om det finns någon. Det finns ju ingen på den här dock. Och sen ger vi bara järnet här på starten i en, ja, ungefär 5 varv, 3-4-5 varv ungefär. Tills du ser att manometern inte går högre helt enkelt. Jag flyttar på kameran och sätter den där borta så ni kan se manometern istället. Sådär ja. Ja. Det där var inte så bra. 5 bar. Lite mer. Känns inte riktigt okej. Bara för skojs skull så ska jag ta och kolla upp exakt vad den här motorn ska ha egentligen. Sådär, nu har jag konsulterat diverse amerikanska forum och googlat runt som satan här. Men hittar inget vettigt värde. Någonstans mellan 100 och 140 PSI i alla fall. Ska kompressionen vara på. Det beror lite på vilket toppblock det är, kamaxel och så vidare. Hej ho. De flesta skrev i alla fall att de tror inte att det är kolvringar. Tydligen så är det väldigt vanligt med toppblockspackning på de här. Men ja, jag tänker att vi gör det på det gamla hederliga sättet. Vi sprutar i lite olja i cylindern och så ser vi om kompressionen går upp. Gör den det så kan man ju med största sannolikhet säga att vi måste riva motorn i alla fall. Så kan vi ju se det därifrån vad det kan vara. Ni får ursäkta att jag är så oplanerad på det här klippet. Det var inte riktigt tänkt att det skulle bli ett klipp idag. Eller det skulle inte bli det här klippet i alla fall. Så ni får ursäkta att jag inte har alla värden och allting och kollat upp allt i 14 timmar innan jag gör det här. Men vi kör på, vi sprutar lite olja här. Det här är ju vanlig motorolja, inga konstigheter. Det kommer ut mindre än vad det ser ut att göra. Så skruvar vi kompressionsprovan igen här. Sådär. Slänger vi upp den här så gör vi samma sak som sist. Fullt öppet spjäll. Så kör vi lite på starten här. Ja just det. Här ser ni ju värdet som var innan. Nu tömmer vi ut det. Och så resetter vi manometern här då. Ja, då fick vi ut 6 bar på den. Så någonting med kolvringarna har vi ju. Helt klart. Annars hade vi fått exakt samma värde. Om det hade varit någonting, det kan ju vara ventiler och så också naturligtvis. Det är, jag tycker fortfarande inte att det är en jättebra kompression det där. Den går ju väldigt lätt på starten också. Det är ju inga konstigheter liksom. Nu är det ju liksom full kompression. Det är ju som om en tändstift skulle vara. Det är inte så att den får kämpa precis. Det går ju ganska smidigt. Och så är ju tändstiftet väldigt oljigt också. Nej, jag tror på kolvringar alltså. Jag gör det. Ja, det var ju tråkigt att det blev så här. Vi har ju i alla fall konstaterat att den här motorn måste ur och gås igenom. Så att jag tänker att jag går in och beställer lite grejer till det. Kommentera gärna nedan om ni vill se mer av detta, om ni vill följa det här. Vill ni att jag lägger upp lite fler klipp på gräsklipparen här när jag plockar isär den, sätter ihop den och fräschar till den. Så ja, skriv gärna en rad där nere, så vet jag. Nästa vecka kör vi projekt T5. Nej, det gör vi inte alls. Vi har en special nästa vecka. Förhoppningsvis. Jag ska inte säga för mycket. Ibland blir det inte som jag vill ändå. Men i värsta fall blir det T5-bygge. I bästa fall så blir det en liten specialare. Så prenumerera gärna för det. Så ni inte missar något. Så får ni ha det så gött här ute. Syns vi i nästa klipp. Ha det gött. Hej.